Han sitter ensam på tronen i den mörka metallens kungarike. Han skapar furiös musik med stämningar och klanger som får dig att ila längs ryggraden och som älskas av fans över hela världen. Skap'S metalpris går till Mikael Svanberg. Att stå på scen och hålla tal, men tack till Skap'S för uppmärksammat min musik, genre black metal och mig som låtskrivare. Jag uppskattar det mycket. Tack! Bravo.